välkomna till mitt kök. Idag ska vi göra en riktig pangdessert, nämligen panna cotta. Lätt att förbereda dagen innan och går att variera i all oändlighet. Så jag kommer smaksätta min med vaniljstång och en hemkokt havtornsmarmelad. Panna cotta innehåller gelatinblad. Det gör att panna cottan stelnar. Så de här kommer vi blötlägga i ungefär 5 minuter i kallt vatten. När ni köper vanilj så titta efter att den gärna är så tjock som möjligt och att den ser lite fuktig ut så att den inte är torr. Då är den som färskast. Så vi kommer skåra den här, ta ut alla frön och så kommer vi ha med det i gräddkoket. Jag brukar använda baksidan av en kniv när jag får ut alla frön ur min vaniljstång. Så jag låter själva stången koka med och så kommer vi slå över grädde, mjölk, strösocker och sen gelatinet. Låt grädden koka upp. När den kokar så kläm ur vattnet ur gelatinbladen och tillsätt dem och sen så rör du runt ordentligt så att du ser att det löses upp. Panna cotta är ju superenkelt att göra och leta efter en riktigt fin vaniljstång när du gör det, för det är det som ger smaken. Jag kommer ju toppa med havtornsmarmelad, lite syrligt, som just bryter av den här sötman. Den här kokar jag ju själv. Jag tycker att den blir mycket renare och finare i smaken och framförallt i färgen. Ni kommer se att det är jättefin färg på den här. Men orkar ni inte, köp havtornsmarmelad. Det är en annan lite syrligare marmelad som bryter av sådär fint. Nu kommer jag låta gräddkoket svalna. Komma ner i temperatur lite, ungefär som i filmjölkstextur. Skulle jag skälpa upp det nu i glasen så skulle alla vaniljfröna bara sjunka till botten och det vill vi inte. Så vänta tills den har tjocknat lite och sen kan du skälpa upp den och sen så in i kylen. Och medan den svalnar så ska jag göra min havtornsmarmelad. Skrapa ur kastrullen ordentligt på vaniljfröna som sitter i botten och sen så kan du bara ta ur vaniljstången och låta det här svalna. Nu har gräddkoket fått en bra konsistens. Vispar ni och vaniljfröna ligger på ytan, då är det klart. Så nu kommer vi bara fylla upp glasen. Och sen in i kylen ungefär 2 timmar. Och medan de stelnar kommer vi göra havtornsmarmelad. Vi börjar med havtornsmarmeladen. Jag har lagt ett halvt gelatinblad i vatten för jag vill att den ska vara lite fastare. Men jag kommer även använda mig av syltsocker som innehåller pektin så att den kommer stelna lite. Här har vi frysta havtorn. Går numera att hitta i frysdisken i mataffären. Lite syrliga i smaken som kommer bryta av den här söta panna cottan. Så det här kommer vi koka upp med lite vatten och sen kommer vi tillsätta vårt syltsocker. Gelatinet går i när min marmelad har kokat i ungefär 3-5 minuter. Nu kommer jag mixa den slät och sen kommer jag sila bort alla skal och frö. Havtornsmarmeladen ska bara komma ner i temperatur lite så att den inte är skållhet när vi slår den över den fasta panna cottan sen. Panna cottan har börjat stelna så nu kommer jag slå ett tunt lager med havtornsmarmelad över och bara se till att den täcker hela ytan. Panna cottan kommer gå in i kylen, få stelna helt och medan den gör det så har ni tid att laga middag. Sen vid serveringen kommer jag bara hiva lite vit choklad över som en fin finish. Imorgon kommer Lisa och Tommy tillbaka och då blir det crepes. Missa inte det. Hej då!